Hejsan och hjärtligt välkomna till Hjältes julkalender del nummer 16. Och idag så har jag Fredrik här med mig. Hejsan. Hejsan, hejsan. Det här är min lillebror. Storebror. Vi ska väl på något sätt ta tag i den här fighten, va? Ja, det skulle jag nog vilja säga att vi skulle göra. Min lillebror, han är här för att prata lite om hårdrock. Jajamän. Och just under 80-talet så fanns det ju, alltså det finns ju ofantliga mängder hårdrock. Alltså det är glam och det är trash och det är black och det är all den här meffel och allt sånt där. Men du ska prata lite om, vadå? Ja, jag skulle vilja, vilja, det är ju ett band som jag lyssnar på ganska mycket. Det är ju Metallica som började ungefär i mitten på 80-talet och 1980 alltså. Mm. Och 81 är lite så, och väldigt bra band, väldigt många slagstarka låtar. Just Metallica då, de spelar ju något som heter trash metal. Absolut. Och det är ju något som verkligen, det började blomstra under själva 80-talet då. Mm, lite hårdare. Ja, lite hårdare än det här lite löjligare då, glamrock. Mm, alltså vi snackar ju Mötley Crüe och alla de här liksom sminkbögarna som spelade hårdrock. Mm. Vad är det som får dig att gilla just Metallica? Ja, jag lyssnade inte på dem jättemycket egentligen för några år sedan. Men så när jag träffade Lena, min sambo, och ledde hon in mig på det här spåret med Metallica. För hon har ju lyssnat på dem sedan, ja, mitten på 80-talet. Mm. Så då var det på det grannan. Och så på den, så att det har blivit 4 konserter nu, både i Norge och Sverige. Så att det... Anledningen till att du väljer att ta upp just Metallica, det är ju för att de har en ganska så stark anknytning till Sverige. Precis. Och det blir lite som ett 80-talstips i sig då, det här va? Mm. Kanske skulle varit igår egentligen då, minnesundag, men det är ju ett ganska starkt där 27 september 1986. Mm-hmm. Så välte ju Metallicas turnébuss, ja, i Sverige. Just det, just det. Och då Cliff Burton, som då var basist i Metallica, avled ju tyvärr. And I turned around and I saw Cliff's leg sticking out from underneath the bus. I went to, you know, pull him out, wake him up or whatever. It's like, you know, he's not moving. Metallica, man kan ju säga att de är någon form av liksom pionjärer för hårdrocken på 80-talet. Tillsammans då med de här lite mer sminkade offerna som var då. Mm, ja, precis. Men om jag personligen måste välja, så tycker jag fortfarande att synten är väldigt viktig. Och det ser man ju även i hårdrocken lite senare. Mm. Alltså kolla på Van Halen när han börjar med sin jump, när han kör in synt i det. Ja, precis. Det blir ju som en liten nystart kan man väl säga. Ja, precis. Avslutningsvis så kan man ju ändå säga det, att hårdrockare och syntare idag så går de hand i hand, men då not so much. Nej. Och jag tänker ändå att vi måste få ett definitivt svar på det här. Absolut. Vilken är bäst, hårdrocken eller synten? Mm. Så att jag tänker som så här, att om en vecka så ska vi fan i mig göra upp. Över till det här. Jajamän! Den här va? Och det är dags för dig att öppna lucka nummer 16 här. Nummer 16? Jajamän! Den hittar jag direkt här. Mm. Och jag har ju en liten anekdot gällande Lego-kalender. Det är ju att Erik hemma, mellangrabbe, han hade ju Lego-kalender ett år, och då lyckades jag pilla ut en sån här påse från en annan lucka, bygga ihop den i påsen, stoppa tillbaka den och säga att det var gjort på fabrik. Ah. Han tror det än idag. Ja, vad roligt. Ja. Yes. Och du ska bygga upp den här på ett litet annorlunda sätt, har du sagt till mig. Absolut. Då är tanken att du ska bygga upp den i superrullad rapid fart. Mm, det hade jag tänkt. Okej, okay. Ja men då så. 1, 2, då så! Det gick jävligt snabbt. Mm. Vad är det vi har fått idag? Ska vi säga att det är 4 däck och en oljetunnel eller något liknande. Jag ser det. Som tack för att du har ställt upp här i julkalendern, så ska du få en tidig julklapp här utav mig. Man tackar. Jajamän. God jul önskar hjälte. Mm. Öppna med spänning detta mörkblå paket med silvertext. Ooh. Och jag har fått då Gremlins 2, The New Batch. Det är som är så kallad Wax Pack. Mm. Med samlarkort i. Och du får välja själv om du vill spara den oöppnad eller öppna den. Öppna den. Det är där nu. Ser man här att det är lite kort.
Och med de orden så avslutar vi dagens avsnitt av Hjältes julkalender. God fortsatt julgrej! Hej! Hej!